till en ny vlogg. Som ni ser så började jag morgonen med att träna ett pass här hos Mimmi. Alltså älskar att vara här och köra lite. Det är verkligen så skönt för kroppen. Även om jag typ bara orkar max 2 pass i veckan. Alltså verkligen, nej, 1. För det mesta 1. Så är det så himla skönt att ändå hålla igång lite grann och stärka kroppen in i det sista innan förlossningen. Jag har en liten kompis här som ni ser, Julie. Alltså har ni sett en gulligare bebis? Alltså du är den sötaste bebisen jag någonsin sett. Den sötaste bebisen. Alltså hon är så söt. Hon är så söt. Ja nej, men så nu har vi tränat lite här och ja, alltså perfekt sätt att starta dagen. Vi får se vad som händer med den här videon egentligen. Om jag kommer fortsätta idag eller imorgon. För jag tänkte att vi skulle prata lite förlossning. Vi ska prata lite BB-väska. Oj! Är det okej? Ja. Alltså tänk att man ska ha en sån här liten snart. Alltså du är så gullig. Det är så gullig. Nej, alltså jag längtar. Nej men alltså jag är så kär i henne. Alltså hon är så söt. Alltså det här är så mysigt. Gud vad jag längtar. Gullis. Du går tillbaka till din mamma nu. Du tänker så här, vem har jag hamnat hos? Vad är det för galen tant? Okej gänget, det har blivit dags att gå igenom BB-väskan. Jag kommer faktiskt inte packa den redan nu. Tredje barnet, ni vet. Det blir lite senare för varje gång. Men jag tänker att jag ska gå igenom listan i alla fall. För det är väldigt många av er som har bett mig göra det. Så det ska jag göra. Och det som är så bra är ju att jag har ju listan från förra gången. Och den listan uppdaterade jag efter... Ja men förra gången. Så förra gången så var det så här grejer som jag kände så här, men gud det här var så onödigt som jag hade med mig första gången. Så det tog jag inte med andra gången och ni fattar. Så det jag ska göra nu är att jag ska berätta för er vad jag packar med mig, eller vad jag kommer packa med mig till mig själv och till lilla bebisen. Okej, legitimation är ju väldigt viktigt att ha med sig. Förlossningsbrev hade jag med mig första gången, men andra gången kände jag att det inte var nödvändigt, utan jag tyckte att det räckte med den informationen som jag och min barnmorska hade gått igenom, som hon hade skrivit in liksom i min journal. Jag kände att det räckte, så andra gången tog inte jag med mig något förlossningsbrev, utan de fick liksom läsa informationen i journalen istället. Och ja, det kände jag räckte. Ärligt talat tycker jag förlossningsbrevet var väldigt överflödigt. Men det beror på om man har mycket liksom önskemål och sånt. Jag hade inte så mycket. Jag hade mest liksom... om jag ville berätta för dem att jag är hörselskadad så att de måste prata tydligt med mig. Speciellt när jag födde Danilo så var det ju under corona, så då hade ju hela personalen mask på sig. Så att det stod med och det skrev hon in i min journal. Och att jag ville ha all bedövning som fanns så snabbt som möjligt. Och ja... Det kände jag räckte liksom. Mobil plus laddare. Kamera plus laddare. Om man vill fota eller filma med kamera också. Jag har ju vloggat på mina förlossningar. Nej, jag gjorde fan inte det andra gången. Då filmade jag lite med mobilen bara. Men första gången så gjorde jag det. Så får vi se hur det blir den här gången. Hörlurar. Och sen så allt sånt nödvändigt som just jag behöver. Typ glasögon, linser, medicin och så vidare. Necessär med allt nödvändigt i. Skönt att ta med sig liksom. Ja men ansiktskräm och det och tandborste, hårsnoddar, hårborste och så vidare. Shampoo och balsam hade jag med mig första gången och det var totalt onödigt. Använde det inte då, hade inte med mig det andra gången. Kände så här, när fan ska jag ställa mig i duschen och tvätta håret? Men det beror också på hur länge man är kvar. Första gången var det 2 nätter, andra gången var det 1 natt och tvätta håret var absolut inte nödvändigt. Dock det jag gillade att ha med istället för ansiktstvätt var såna här rengöringsservetter. Typ, jag tror jag hade Nivea eller någonting. För ansiktet. Jag tyckte det var så mycket smidigare att tvätta mitt ansikte med hjälp av sådana än att ställa mig och tvätta ansiktet i handfatet. Och jag tog faktiskt också med mig såna här lite brun utan sol för ansiktet. Och det gillade jag för att man får vakna upp och känna sig lite brun och fräsch. Och med just necessären, packa med det som du känner att så här, det här vill jag verkligen ha med mig. Det är ju väldigt olika hur man är som person. Tuggummi gillade jag att ha.
powerbank till telefonen, för man vet aldrig hur långt det är till uttaget om man håller på mycket med telefonen under förlossningen. Tar man epidural så kan det finnas ganska mycket dödtid så då kan det vara skönt att ha telefonen. Vetekudde, det är sånt som du värmer i mikron. Det har jag haft med mig båda gånger och det känner jag var väldigt skönt att lägga på magen under värkarbetet och så. Så det rekommenderar jag. Vattenflaska med sugrör. Så att Alex lätt kan, eller din man eller din fru, din partner lätt kan ge dig vatten när du behöver det. Så bara suga i sig. Och när det kommer till snacks och sånt, alltså vi har haft med oss lite sånt. Men det har alltid funnits att köpa på plats. Så det beror ju lite på vart man föder någonstans. Men snacks är absolut ett måste. Och vad gäller kläder då för mig. 2 stycken amnings-BH:ar. 3 par stora trosor. De har ju även de här fantastiska nättrosorna på plats. På förlossningen och på ja men där du är, om du checkar in på BB-hotellet efteråt. Det är också lite olika vart man föder. Så de har man ju också, men det kan vara bra att ha med egna trosor också. 3 par strumpor, 2 stycken amningsvänliga toppar, mjuka leggings. Även när man har fött så har man ju fortfarande kvar liksom magen och det är väldigt ömt, så ta med liksom mjuka mamma-leggings. Tofflor, mjuka sköna tofflor. Och sen skulle jag säga pyjamas med knappar eller ett mjukisset med liksom dragkedja så att det är lätt att amma om man ammar. Men jag har haft, jag tror jag har haft pyjamas båda gångerna. Eller i alla fall första gången. Ja, men någon skön liksom slapp pyjamas att glida runt i. Sen så har de ju även alltså den här jättesköna sjukhusrocken, så den hade jag på mig väldigt mycket också. Så om man glömmer pyjamas så är det verkligen inte panik. Men det kan vara skönt om man är kvar liksom ett tag. Och nu födde jag på sommaren och det är lite skillnad från när jag födde i början mars förra gången. Så då hade jag med mig även typ en varmare tröja och sånt. Men det beror ju lite på när man föder. Men det som jag läser upp nu är i alla fall det som kommer passa en sommarförlossning. Det var nog alla kläder. Det behövs verkligen inte så mycket. Som sagt, man glider runt i den där rocken typ. Och en pyjamas. Och sen någonting när man ska åka hem. Och det är perfekt med sådana där leggings då. Och sen så lite små prylar. Amningsinlägg. Alltså sådana som du lägger i för att som ska suga upp liksom när brösten läcker. Amningspads kanske det heter. Amningsnapp. Det är alltså sådana här, för er som inte vet så är det sådana små liksom silikongrejer som du sätter på bröstvårtan så att bebisen suger på den istället för direkt på din bröstvårta. Kan vara skönt om man får det lite tufft med såriga bröstvårtor och sånt. Så det rekommenderar jag. Bröstvårdskräm, jag brukar köra på den Purelan, heter den Purelan? Ja, jag tror det är den här gula tuben. Så man kan smörja in bröstvårtorna också, superviktigt. I alla fall för mig. Och sen typ läppbalsam, men det tillhör ju necessären. Sen så finns det ju även sådana multimam för bröstvårtorna. Som små kylande liksom lappar med, det är någon slags gelé på eller någonting som man kan lägga på. Som också kan lindra såriga bröstvårtor. Så de kommer jag också ta med mig denna gång. Och sen så har jag ett dundertips. Det finns en gelé som heter, ja vad fan heter den? Xylocain, jag vet inte. Och det är liksom en kylande bedövande gelé. Den är dock receptbelagd. Men om man har möjlighet att få den utskriven så tycker jag att det var en savior. Tiden efter förlossningen när man är väldigt öm och kanske lite ihopsydd där nere, så var den väldigt skön att lägga på bindan. Kyler väldigt bra också. De har även en salva som är receptfri. Men jag tycker inte att den receptfria salvan var lika bra. Men funkar såklart också. Men om man har möjlighet att få tag på den gelén, fråga din barnmorska eller läkare eller någonting. Så tycker jag verkligen att den var så jävla skön. Alltså den verkligen kylde och bedövade. Och ja, men framförallt första gången jag hade den så hjälpte den mig att kunna sitta ner helt enkelt efter förlossningen. Så den ska jag försöka få tag på.
den här gången också. Jag vet inte, man kan få den redan på förlossningen eller på BB, jag vet inte. Kommer faktiskt inte ihåg. Andra gången så var jag inte i lika stort behov av den, men jag kände ändå att jag vill ha med den. Man vet ju aldrig hur allt kommer se ut. Hur allt kommer vara där nere efteråt. Och sen så finns det några grejer som jag skippade som jag vet att väldigt många tipsade om. Till exempel så här förlossningsbindor, det fick jag på plats. Men det kanske också beror på vad man föder. Och även typ så här mjuk toapapper kände jag inte var nödvändigt heller. Ja, det är ju en smaksak helt enkelt. Så det var mina grejer. Jag känner att så här, efter mina 2 förlossningar så känner jag att just den här listan för mig här är det som har varit nödvändigt och som har hjälpt mig under min tid på sjukhuset. Ja, det var det. Då går vi vidare till lilla bebisen då. Vad behöver bebisen ha med sig? Babyskydd såklart för hemfärd. Vi kommer nog ta donan den här gången och det är då ett babyskydd på hjul. Det känns väldigt smidigt faktiskt att ha med sig den. Så ingen av oss behöver liksom bära babyskyddet och bära bebisen i babyskyddet sen. Så den kommer vi ta med. Ett litet näst. Det här har jag haft med mig båda gångerna och det känner jag har varit väldigt användbart. Till exempel när vi har sovit så har vi haft bebisen i babynäst bredvid oss. Eller när vi har ätit så har den legat i sitt babynäst i den här lilla, finns en sån här liten plastkorg som man får. Jag har skrivit här att jag var nära på att skippa babynästet första gången, men att jag är väldigt, för att jag hade hört så mycket olika om det, men att jag är väldigt glad över att jag tog med mig den. Även om bebisen låg mest hud mot hud så kom det till användning när vi skulle äta. Och på natten så sov han, det var då Nikola, i sitt babynäst bredvid någon av oss i sängen. Och så var det även med Danilo. Inget måste, men jag känner att ett litet babynäst har varit användbart. 2 stycken filtar och nu födde jag på sommaren så jag behöver liksom inte ha med någon tjockare filt. Utan jag har med såna här liksom tunna muslinfiltar, och det är sådana som är liksom väldigt tunna, andas bra. Den här fina är från Jack och Juno i leopard. 2 stycken sådana filtar har jag med mig, eller kommer jag packa med mig. Och då har jag en som är leopard och en som är helvit. Har inte tvättat det här än, så det måste jag göra. Och sen så vad gäller kläder för bebisen så har jag känt båda gångerna att det har varit lite, eller första gången så kände jag att det var lite mäckigt liksom med body och byxor. Så andra gången hade jag bara med mig 4 stycken hellånga pyjamasar till bebisen. Så mycket enklare att sätta på den här sköra lilla grodan som ligger där än att behöva liksom sätta på både body och byxor och och 4 stycken har räckt, men det beror ju på liksom hur länge man stannar liksom. Jag tänker att om man stannar längre så får man alltså om det sker någon komplikation eller någonting, om man måste stanna längre så får ju helt enkelt någon man känner komma förbi med mer kläder till bebisen och till den själv om man behöver det. Men 4 stycken hellånga såna här pyjamasar har räckt för man har stannat en natt eller 2 nätter som vi gjorde första gången. Och de här supersöta kommer ju från Lively. Älskar dem. Och vad jag kan minnas så sker det liksom lite olyckor på natten där ibland. Speciellt första gången när man kanske inte riktigt var lika van vid det hela. Så det är ändå bra att ha med lite olika alternativ ifall att en blöja läcker. Eller blir väldigt mycket mjölk och kräk eller 2 par strumpor till bebisen. Mössa har jag skrivit. Just nu är det ju 10 grader ute, så om det inte blir varmare om en månad så så kommer vi behöva ha med en liten tunn mössa till bebisen. Men när vi födde Nikola i juni i samma tidpunkt så var det ju jättevarmt, så det beror helt enkelt på. Och sen en liten kofta för hemfärd då, att ha över en sån här pyjamas eller onesie eller vad det heter. Om det är lite kyligare ute, så en liten kofta.
Och så kommer jag även lägga till napp på den här listan. Jag känner mig bekväm och trygg i amningen den här gången och känner inte att... Jag är inte orolig över att det ska tuttförvirra bebisen. Så jag kommer ha med mig napp redan på BB för att försöka få en gång för alla ett barn att faktiskt ta napp. För ingen av mina tidigare barn har gjort det. För att jag har introducerat det kanske lite för sent. Så jag kommer faktiskt ta med mig en napp redan på BB. Så får vi se. Det kommer säkert sluta med att jag blir levande nappen ändå igen. Men ja. Det var allt för bebisen. Blöjor, våtservetter och så vidare. Det har alltid funnits på plats på de två sjukhusen eller de två ställena jag har fött på i alla fall. Så det känner jag inte är nödvändigt. Och vi bor väldigt... men vi bor ju ganska nära där jag ska föda. Så känns inte som att det behövs... Alltså för hemfärden heller liksom extra. Så kan jag ta med en från BB bara. Så det finns i alla fall. Så det var det för mig och bebisen. Första gången skrev jag faktiskt en lista även till Alex. Där jag var så här: glöm inte det här nu älskling. Alltså gud, första barnet. Man var ju liksom så... Alltså man hade med sig alldeles för mycket. Man var så jävla förberedd. Och vilket är bra. Men den här gången får Alex packa sin egen jävla väska. Det är en sak Alex som jag kommer säga till Alex. Och det är att så här, du ska se till att när det väl är dags. För vi vet ju inte, alltså antingen så föder jag långsamt som vi har gjort innan. Eller så kanske det går snabbt den här gången. Och då är det Alex ansvar att se till att vi har allting på min lista och på bebisens lista när vi väl åker in. Det är det enda jag kommer säga till han. Resten får han falla sig själv. Jag tänker att jag även kan säga vissa grejer som jag hade med mig första gången som jag kände absolut inte var nödvändigt. Förutom då förlossningsbrevet och shampoo och balsam. Morgonrock. Värktabletter fanns på plats. Ansiktstvätt. Massageolja. Så massageolja, vad tänkte jag där liksom? Att Alex skulle ge mig en liten ryggmassage under tiden vi låg där. Eller jag har fan ingen aning. Men ja. Smink. Ja men till bebisen bodys och byxor. Gosedjur. Babyolja. Ja men det var så här lite grejer som vi hade med första gången som var så här totalt onödigt. Men såklart alla gör ju som de vill. Men nu är det jag som sitter här och berättar vad jag tycker liksom. Okej hörni, det var det som jag kommer packa i min BB-väska. Vecka 35 är jag i nu och jag tänker väl att så här, okej, men vecka 38 då kanske jag packar den. Vi har i alla fall börjat få lite grejer nu hemma som vi hade beställt som vi inte... Fan, jag har fastnat här med min tröja i mitt jävla armband. Ja, men lite grejer som vi kände saknades och det är ju då bland annat... Nu ser det ju för jävligt ut här för det ligger lite grejer i med bebiskläder. Men ska vi se sen när vi har bäddat den här. Men det är en sån här bedside crib som vi kommer ställa där bredvid mig. Ta bort det sängbordet och ställa den där istället. Men jag tänker att jag kan visa er det sen när vi har... Ja men, jag säger vi, men det är såklart jag. När jag har bäddat, tvättat och bäddat och gjort i ordning. Men det får bli lite senare. Jag tänker så här, vecka 38 då ska jag försöka få färdigt allting. BB-väskan, tvätta kläder och så vidare. Så att jag sista liksom veckorna bara kan vara helt lugn och bara vänta på att det ska hända. Jag vill liksom inte förbereda mig för tidigt. För jag minns hur jobbigt det var framförallt första gången. När jag var redo med allt. Väldigt tidigt. Och så gick jag väldigt mycket över tiden. Det var fruktansvärt jobbigt faktiskt. Andra gången var jag lite mer chill och den här tredje gången ska jag vara ännu mer chill. Så ja, allt sånt kommer i en senare video. Helt enkelt. Och en annan grej som är på plats nu i barnens rum är en skötbyrå. Från CamCam. Och här inne tänker jag att vi ska ha korgar med bebisens kläder. Måste bara beställa lite korgar. Daniel har ställt in sitt piano. Ja, men det kommer ju räcka liksom nu till en början, tänker jag. Vi kommer ju få in alla små liksom bodys och sånt här. Sen får vi försöka hitta någon annan lösning. Och här uppe då en liten skötbädd. Och här kommer jag ha som en liten korg med typ blöjor, våtservetter och sådana saker man behöver för just blöjbyte.
Och här har vi ju lilla bebisen. Alltså tänk att den här lilla bebisen ska ligga här snart och sprattla. Alltså det är ju helt sjukt. Men jag tyckte det blev bra där. Och sen så tog jag även sån här leksaksförvaringskorgar. Barnens leksaker. Jag tycker att det börjar bli lite väl många såna korgar här nu. Så jag ska köpa fler såna här. Man kan stapla dem på varandra också. Får gömma lite shit. Kan ju passa på att visa er också vad som ligger i den här påsen. Jag blev ju överraskad med baby shower. Eller baby sprinkle som det heter. När det inte är första barnet. I helgen och mina jättegulliga kompisar. Och så fick jag lite presenter från Ines. Mina vänner tycker ju det är så jobbigt att jag inte har tagit reda på kön. Man måste bara köpa beige och vitt. Men alltså hallå, det är ju så himla söta saker. Alltså pyjamasar med dragkedja. Den här är från Newbie. Pyjamas med dragkedja. Guld värt med bebisar. Tips. Nej men alltså jag dör så gulliga. Titta, små kaniner som flyger här. Också med dragkedja. Också från Newbie. Och sen så var det ett fint litet set från Marmar Copenhagen. De har så fina bebiskläder by the way. Med de här små byxorna. Och en liten mössa till. Det här var lite större storlekar. Allt det här var typ 62. Så det blir ju lite senare. Om det inte är en bjässe som Nicola. Och 68. Det här blir perfekt då till hösten. Nej men alltså så fint. Så fint att jag kan inte fatta att det kommer en bebis snart. Ha! Okej, här uppe har det ju blivit lite av en förvaringsplats också. Nicola lägger leksaker här uppe och jag lägger bebisgrejer. Ja, men här uppe har jag lagt liksom babynest och sjalar och sånt som ska tvättas. Jag tänker att jag ska visa er. Och Alex lägger sina kläder här. Han tror ju att det här är hans garderob. Men det blir så, när inga barn sover i våningssängen. Nu blir det en liten förvaring här uppe. Och så visar jag det här supergulliga nästet. Och jag hade ju egentligen inte tänkt köpa något nytt näst. Som ni såg när vi var i källaren så hade vi ju ganska många näst. Men eftersom att vi nu även kommer ha ett till hem ute på landet. Så kände jag att men det vore nice att ha ett till näst som man kan bära. Framförallt på landet då, liksom bära runt bebisen i när den sover. Och det här är, men var är handtaget? Nu fattar jag ingenting. Man bara... Men gud, vad fan inte bara den så här? Alltså nu försöker jag googla här. The baby nest has 4 practical carry straps. Alltså är det jag som är helt... Hur är de här practical? Jag fattar liksom inte. Hur ska jag bära mitt barn i den här? I de här. Men oavsett, ett väldigt fint näst. Det är liksom små rådjur och svampar och löv och sånt på. Det var väldigt gulligt. 4 practical carry straps. Är det så typ? Att man bara ska bära en liksom... Jag trodde det skulle vara såna här lite längre handtag som man kunde hålla så här. För vi hade ett sånt näst med Nicola, han var liten. Jag kanske typ hade kallat dem mer för pulling straps. Typ om man har den i bedside cribbet eller i sängen och man behöver liksom dra bebisen närmare sig så är det jättesmart att bara ta tag i de där handtagen och dra. Men jag hade nog inte kallat det för carry straps. Då tänker man att man ska kunna bära så liksom. Jag hade ju faktiskt tänkt att jag skulle snacka förlossning i den här videon också. Men nu känner jag att det här har redan blivit alldeles för långt. Så förlossningssnacket får komma i en egen video istället. Så kan vi köra en liten vecka 35 pregnancy update. Det har väl inte hänt så jättemycket sen sist. Jag strugglar lite med, eller ganska mycket med mina järnvärden faktiskt. Blodvärden. Jag har alldeles för låga värden. Och jag ska faktiskt till barnmorskan imorgon. Och har mina värden inte blivit bättre, för de blir inte bättre trots järntabletter. Och har de inte blivit bättre så kommer jag förmodligen få åka in och få dropp. Järndropp. Och det har liksom, jag har aldrig varit med om det här innan. Så jag vet inte vad det beror på. Eller någonting. Men jag har brist på, vad var det? Röda blodkroppar och järn. Någonting sånt. Så vi får se hur det ser ut imorgon. Kommer förmodligen också bli skickad på tillväxt ultraljud. Det får jag också veta imorgon. För min
mage. Kurvan går liksom inte, alltså det är helt naturligt att man kanske ligger lite under eller över medelkurvan, och jag ligger under medelkurvan, men det har jag gjort med alla barnen, och jag har ändå liksom fött, alltså Nicola var ju stor trots att jag låg under, så jag har nog bara en liten livmoder eller något, jag vet inte, men min kurva har liksom börjat dala lite, eller inte dala, men istället för att gå upp så har den liksom börjat gå lite så imorgon när vi mäter, har den inte repat sig så kommer jag förmodligen bli skickad på tillväxtultraljud igen. Det har alltså hänt i båda graviditeterna, så jag är absolut inte orolig över det. Men så här ser magen ut. Vecka 35. Bebisen ligger väldigt långt ner, vilket känns, alltså det är så sjukt, för om man trycker här, alltså här finns det ingen bebis. Här känner jag rumpan på bebisen. Så rumpan är här och sen så ligger liksom huvudet ner. Men här uppe finns ingenting. Bebisen ligger alltså väldigt långt ner och det känns ju mellan benen. Det börjar bli tungt. Framförallt när jag har promenerat mycket så känner jag att det är... Jag känner den här tyngdkänslan mellan benen, och det är ju väldigt mycket också för att jag inte riktigt är lika stark i min bäckenbotten som jag var innan barnen. Så ja, det börjar bli väldigt svårt att sova på natten. Det är svårt att vända sig på natten. Jag kan inte sitta skönt, kan inte andas. Men annars var jag bra. Förutom allt det där så var jag toppen. Nej, men jag var ändå bra. Nu är det bara att hålla ut. Det är bara några veckor kvar och sen så får vi äntligen träffa den här lilla människan och se vem det är. För vi har ju verkligen ingen aning den här gången. Jättekul, jätteroligt. Okej, nu har jag promenerat hem till Klara. Vi ska filma en video där vi ska snacka, oj vad mörkt det blev, där vi ska snacka förlossning. Så det får bli då nästa video som kommer efter den här. Och jag har typ en timme på mig innan jag ska hämta barnen på förskolan. Så vi får sätta igång på en gång, tänker jag. Hallå? Funkar inte hissen nu eller? This was a joke. Men vad fan. Alltså om den åker nu bara för att jag har gått ut. Nej. Verkar vara något glapp här i grinden. Det blir trappan helt enkelt. Åh gud, hjälp mig. Det är så tungt. Det är så tungt. Ja, jag ser att du är utanför. Alltså, varför funkar aldrig eran? Nej, men du har inte lärt dig hur man gör. Nej, men det gick inte. Jo, det går. Här skulle jag kramas. Jaha, vi går förbi. Men varför ska vi kramas? Vi har inte börjat med det här så jag blev ihop med John. Ja. Men det är för att han är främling och det är inte vi. Nej. Nej, det är konstigt. Jag är helt återfuktad. Som en liten glisad tunna. Kolla, du vill ha en kram ändå. Ja, för att du filmar ju. Kommer man hem till Klara, det första man möts av är en present. Det är liksom inte jättemycket. Nej, men vad gulligt. Det är som man hänger på spelsängen. Bedside crib. Men du vill ju ha en sån. Ja, det blir perfekt. Ja, du vet, kolla här. Kan man ha typ så lite alltså amningsgrejer i, typ kräm, amningskräm eller vad heter det, bröstvårdskräm, våtservetter, ni fattar. Vill du ha smörjare? Jättegulligt, jättegärna. Jaha. Alltså så gärna. Vill du ha jordgubb eller mango? Vad ska du ta? Jag vet inte. Du vet inte. Det är så konstigt väder idag. Ja, fruktansvärt. Det är vidrigt. Oj, vad stor du har blivit i magen nu. Ja. Oj, nu öppnas det luckor här. Min mage är så stor så den börjar öppna luckor. Jo, tack. Det är så jävla irriterande typ om John och jag har en argumentation, du vet. Och så står jag här. Ja. Och så bara man så här.
Titta på oss hörni. Kolla. Alltså förstår du att det är dags nu? Nej men det är helt sjukt. Nej alltså jag har panik. Ja. Nej, vi ska sätta oss och prata förlossning. Men det får ni se i nästa video helt enkelt. Ja, vet jag. Nej, det har jag inte. Nej, alltså inte jag heller. Nej. Alltså helt klart, det jobbiga är att jag är ju inte egentligen eller så här, jag är nervös för födelsen. Ja. Men den tänker jag så här, den måste ju bara bli av. Ja, du har ingen val. Men jag är nervös för människan där ute. Ja. Alltså min man. Ja. Och jag är nervös för allt jobb jag har. Ja, jag fattar. Känner du dig stressad? Ja. Men det måste du lösa. Så att du bara kan fokusera på. Precis. Ja. Blir det smoothie? Alltså den är så fucking god. Är det så? Men vet du? Jag kvar. dricker den här varje morgon. Det här i den här smoothien så är det, den är faktiskt nyttig. Ja. Det är vaniljkvarg, havremjölk och sen de bären man vill ha. Gott med havremjölk i. Nice. Men det måste nästan ha så att den blir rinnig. Ja, fin. Ja, jag fattar. För annars blir det för tjock. Men så jag brukar antingen ha en blåbärssmoothie eller jordgubb eller mango. Men det är också jättegott att ha mango och banan. Okej. Det är jättegott. Då blir vi lite av en smoothie-expert här. Ja, det har jag faktiskt. Men jag, alltså varje morgon dricker jag den här. Ja. Okej, smoothien är färdig. Nu ska vi filma. Oj, kolla vad fin det blev med rosorna. Varför är det alltid otroliga blommor? Ja, otroliga blommor, Klara. Jag vet. Och här har du tvättat bebisgrejer. Ja, alla. Nej men alltså gud vad gulligt. Alltså det är så fint. Eller måste det? Gud vad är det här för fint? Du, den är så fin. Ska hålla upp den? Ja, jättegärna. Men det gör jag gärna det. Kolla. Nej men alltså jag dör. Alltså, gud vad fin. vet att jag har köpt den här i en större storlek också. Ja, jag så kan ha den när vi åker på resa i höst. Ja, nice. Ja, men jättefina grejer. Toppen. Okej, nu filmar vi. Ja. Det går jag. Puss och kram. Nu ska vi se om din hiss funkar här. Om jag kommer ner. Du kan väl rädda mig om jag liksom fastnar här och behöver föda barn i hissen. Ja. Lycka till med det. Ja, men tack. Tack. Hej. Hej. Okej, man måste tydligen stå och hålla in den här grinden för att hissen ska gå. Det var ju skönt att jag visste det när jag skulle upp. Okej, du har varit hos Klara och filmat den här videon om förlossning, förlossningstankar och där vi tog upp, ja men vi pratar väldigt mycket kring de här frågorna som ni frågar på Instagram. Så ni får se det i nästa video. Men jag kom på en sak som jag liksom glömde säga. Det är att jag är så jävla taggad på att föda det här barnet. Alltså oavsett hur tufft det är med förlossning och sånt. Oavsett liksom rädsla, att man är nervös och så här att det är jävligt tufft att föda barn. Så är det också den mest magiska stunden i livet. Så ett litet tillägg innan den videon släpps. Nu ska jag hämta barnen på förskolan. Och jag hinner inte hem och hämta vagnen emellan. Så det kommer ju gå åt helvete. Får muta dem med någonting så att de vill gå med mig. Hålla mig i handen. Nu har Stella kommit hit och barnen terroriserar henne. Alltså de här ungarna, de är helt galna. Hon får liksom inte gå på toa i fred. Sen blir Danilo rädd själv. Ja, alltså ni hör ju totalt jävla kaos. Så vi avslutar vloggen, dags att lägga all fokus på barnen. Och så ses vi i nästa video som då handlar om förlossningstankar. Puss och kram!